Högt upp i Nordnorge finner du en ö vid namn Senja som varit hem till en av de kusligaste nöjesparkerna i världen. Denna nöjespark existerar tyvärr inte längre, men tack vare bilder och turistfilmer så ska vi ta med er på en obehaglig tur till Senja Troll Park. Senja Troll Park var en turistattraktion som lockade familjer världen över. Denna nöjespark var inte direkt osynlig, då hela parken kunde synas från skyarna i form av ett gigantiskt troll. Det mytomspunna Senja-trollet. Satan, håll på! Nu är det din tur att ta. Nej, jag läste din tur. Aldrig i livet, jag kan fel glömma. Vad är det du skulle visa för någonting? Ja, Senja-trollet. Hur stor är den? Den här är stor. Han är ju, jag tror den var 16-18 meter. 18 meter tror jag. Det är världens största troll. Den är ju på avstånd cool. Och på nära bilden. Då är den ganska obehaglig. Det är så här fiskmåsskit på. Ja, jag vet inte om det är del om det. Att han har ju väl använt typ papier-marché för att kaschera den. Och då liksom har väl runnit lim. Så tycker jag det ser ut som. Den ser ju väldigt... Det är ju inte en troll du missar. Den är ju huge, alltså den här. Men den finns ju som sagt inte kvar längre, den här trollet, tyvärr. Men 1997 så var den faktiskt i Guinness världsrekordsbok. Det var världens största troll listat då. Det var. Det var, som sagt. Och det fanns en kul liten fade mellan Senja Troll Park och Hunderfossen familjepark. Det var en fade som pågick i jättemånga år. Vem som hade det största trollet. Och efter många om och men så bevisade det sig att jo, Senja trollet var större. Så jag gissar att Hunderfossen är det större trollet nu. Ja. År 2007 sänktes en andra staty ner vid sidan av Senja trollet. En trollkärring, baserad på en gammal kvinna som bodde på Kärringberget i Gryllefjord. Hon kom att bli Senja trollets fru och en riktig vigsel genomfördes mellan dessa troll. Av en riktig präst. Så de sänkte ner den så kallade trollkärringa ner på axeln där vi ser trollet. Och de hade en riktig präst för att viga dem här. Det hade ju trollen inte tyckt om. Om det var riktiga troll. Ja, det är sant. De hatar ju kyrkan. De hade ju typ börjat skrika och stampa i marken och sprungit i skogs. Men trollkärringen var ju baserad på en kvinna, så hon kanske inte var ett troll 100%. Jag har ingen aning. Det har en väldigt unik stil det här, måste jag säga. Jag skulle också vilja göra ett gigantiskt troll, men jag har varken plats eller råd. De här fick ju då sen sexlingar senare. Ja, det är inte vackra barn. Sådan far, sådan son, dotter, ish. Jag vet inte riktigt vad det här är, men de enligt historien så fick de sexlingar. Och de är ju inte så där super vackra. Alltså jag brukar säga att bebisar ser ut som potatisar. De där ser verkligen bokstavligen ut som typ potatisansikten. Ja. Utanför Senja trollet fanns också en liten park kallad Hulderheim, som var baserad på gamla legender kring Hulderberget i Finnsäter. Här finns även ett café med en giftshop och rum för mindre konserter och spelningar. Men inuti Senja-trollet fanns två våningar av skräckblandad förtjusning. Vad besökare fick bevittna går närmast jämföras med en feberdröm. Föreställ er att ni har då trätt in i det här gigantiska trollet och ni ser det här. Det här är ju alltså nightmare fuel. Jo, det är nightmare fuel. Han måste ju medvetet göra dem obehagliga. Men tror du det? Ja, det eller så, alltså... För det här är ju, det är ändå barn som främst kommer hit, familjer som kommer hit. De ser ju inte snälla ut. Det är ju liksom, oavsett vad avsikten var bakom de här, om det var en god avsikt eller en ond avsikt, det tror jag inte. Nej. Så är det ju fascinerande, hemskt och obehagligt. Jag älskar det till att börja med. I love it. Men det är ju så att fatta gå i den här nöjesparken efter stängning i mörkret. Jag
Du skulle ju avlida. Det skulle inte gå. De har liksom en kittel med trollbarn som blir kokade. Och det ser ut som att de smälter. Jag menar, titta på han skriker typ. Han har så jättesmå ögon. Ja, han skriker ju av smärta. Ja. Sen har de ju annat än troll. De har helt random en vad som ser ut som en präst, eller? Jag vet inte fan vad det där är, men det är ju liksom, det ser ut som att de här trollen håller på att typ dö. Att de är in pain. Alltså, men de här som är röd, gul, bruna, de är ju, alla är ju in pain. De kanske är nyfödda troll. Nu skriker man en hel del. För om du tittar på, det finns ett färgschema mellan alla de här trollen. Och många är ju så här bruna, knallrödiga kinder och så här. De kanske är liksom... Eller så är de fulla. Ja, de kan vara fulla också. Vem ligger då bakom Senja-trollet? Jo, det gör Leif Ruback tillsammans med sin fru Siv Ruback. Leif öppnade parken år 1989 och ligger bakom majoriteten av alla skulpturer och miljöer som han skapade utav cement, polyester, plast och frigolit. Oavsett huruvida man tolkar hans verk som läskiga eller inte, så kan man inte motsäga den passion, glöd och kreativitet som han hade till sin älskade park. Leif är än idag en mycket omtyckt person i Senja, oftast benämnd som trollfar, och han tvekade inte att ta fram gitarren och spela musik eller berätta spännande sagor för barn och andra besökare. Men så, Leif Ruback då? Skurren Turu. Ja, där har vi två små skurrers på hans axel. Alltså, Leif verkar ju som typ den mysigaste gubben någonsin. Och det speglar inte hans arbete. Det är det som gör mig så kluven, för att hans skulpturer är så mardrömslika. Men han är världens mysgubbe. Jag önskar jag får träffa honom då. Han har ju byggt allting från grunden, Leif. Och jag har så stor respekt för den passionen han har för det här bygget som han hade. Han älskade ju barn. De hade till och med en, minns du att det finns många olika ritualer för när du ska sluta använda nappen. Här så har de på isen, jag tror så har de den så kallade nappväggen, där barn får komma och hänga upp sin napp när de är färdiga med den. Så det var en hel vägg full med nappar där. Hade han älskade ju sitt jobb. Och jag har ingenting ont att säga om honom alls. Vi kommenterar hans art som... Han är jätteduktig på måla akvarell. Och det är inte alls likt skulpturerna. De är väldigt vackra. Akrylolja. Ja, akrylolja rent av. Så att det är liksom... Han har ju en unik stil som jag tror kommer fram mer i skulpturform. Ja, för hans tavlor är... Det skulle jag vilja ha på väggen. Ja, så att han har det ju liksom... Så det där man undrar, har han gjort det medvetet eller har han bara liksom gjort det som snabb produktion? För det var ju sjukt många troll i den här nöjesparken. Men så en dag, närmare bestämt 28 mars 2019, så totalförstördes Senja-trollet i en brand. Hela parken, tillsammans med alla troll, brann ner på bara några minuter. På torsdagen brann det så kallade Senja-trollet i Norge ner till grunden. Branden skapade mycket rök eftersom stora delar av trollet var byggt av frigolit, rapporterar tidningen Världens Gang. Ingen person ska ha befunnit sig i trollet, men två personer fick föras till sjukhus efter att ha andats in den giftiga brandröken. Leif Ruback såg sitt livsverk brinna upp framför sina ögon. 30 år av arbete var nu bara aska och ett minne. Oj. Förra året så, 2019, brann det ner. Jaha, var det rent förra året? Ja, det var jättenyligen. Och det gjorde så ont i mitt hjärta för att jag hittade åt det här tidigare, för några månader sedan, från att ni ser den här videon nu. Så hittade jag åt den här parken och jag blev astaggad först. Jag tänkte, shit, hit måste vi åka. Men sen så såg jag att det här brann ner. Och jag bara, hopp, när då? Ja, förra året. Då är det så här.
Kan du fatta att ha ägnat hela sitt liv åt att bygga den här parken? Alla troll som var gjort i typ det mest flammable material du kan tänka dig. Allting bara ryker. Föreställer den the pain. Så jag lider ju med Leif, om du någonsin kollar på den här videon, jag lider med dig. Jag känner the pain all the way here in Sweden. Det var bara två som fick åka till sjukhus. Det stod inte vilka, men jag gissar att det var Leif och hans fru Siv som fick rökskador. Ja, möjligt. Tusentals människor sörjde parkens bortgång och insamlingar gjordes för att parken skulle byggas upp igen. Men för 73-åriga Leif så är det fortfarande 27 år av arbete som gick upp i rök. Ett arbete som ej kan ersättas eller byggas om på nytt, då han dels känner sig för gammal och att han har förlorat sin glöd. Som sagt, jag förstår han helt. Att han, alltså jag skulle ju vara förstörd. Jag skulle ju vara, alltså jag var ju, ni ska veta vilken grönsak jag var efter att vårat Sladdrask 2-projekt blev corrupted. Det var ju, det kändes som att det bara var mörk ridå så här, och så var det klart liksom. Mm. Och det här är liksom, och det här var en sommars arbete, 3 månader, kanske totalt 1 år av planering, och det här är 27 år som Leif har jobbat på det här. Har du haft någonting, nu, du har kanske inte jobbat på någonting 27 år, men har du haft någonting som har gått sönder och du kände att nej, nu är det bara att hoppa för en bro? Ja, alltså det var ju typ det plugga attributmakeri, då är det i ett av momenten så ska man skriptera ett djurhuvud som man sen ska gjuta av och sen ska man klä det i päls och sånt där. Och jag har bestämt mig för att skriptera en tauntaun från Star Wars life size, alltså de är ju alltså bara huvudet och halsen då, inte hela kroppen. Bara själva skulpteringen var minst 24 timmars arbete. Och sen kommer själva processen då vi skulle göra form och sånt där i alla fall. Lång historia kort, gipset som våra lärare hade gett oss var fuktskadat. Allas former blev skadade men gick att rädda förutom min. Det jag fick göra var att sitta i 6 timmar att karva ut för att försöka, för jag kan inte öppna formen som den ska. När jag kommer till sista biten längst in i mulen på den här tontonen, då faller allt bara ihop, allting bara smular sönder och det går inte rädda. Och det var deadline typ 2 dagar senare, så då blev jag en grönsak. Ja, så vad har vi för lärdom av det här? Att livet suger ibland. Ja, nej men alltså som kreativ person, alltså då något sånt här händer. Och sen i den skalan, det kan jag inte ens drömma. Alltså det är ju en mardröm. Och liksom att han själv sa också att liksom, hade jag varit yngre så hade jag ju självklart byggt upp den igen. Men jag är 73 år. Mm. Än idag är det lite osäkert om vad som orsakade branden. Enligt utredningen så måste det ha varit en gammal fläktugn som exploderade. Leif var på rast då hans fru Siv ringde och berättade att hans älskade troll stod i lågor. Ja, så det suger lite grann att vi aldrig kommer kunna fara till den här parken, ever. Men det finns ju bilder. Vi får göra en egen trollpark. Och än en gång, ifall Leif eller Siv ser den här videon, så all kärlek till er, och vi lider verkligen med er, men vi är tacksamma att det finns så många bilder och filmer som man kan kolla på. Så hoppas att det är bra med er och alla ni andra som tittar också. Så ses vi på andra. Vars fan är tändaren? Nej men gud, inte nu igen. Sanna, hämta brandsläckan för fan. Jag har ingen. Flytt på dig. Okej Knut, du vet vad du ska göra. Kväv elden nu Knut, för fan, kom igen. En släkt. Okej Knut, kom igen. Ja, klart. Ja, gud vad duktig du är Knut. Ja, men vad fan det var som satte igång det här den här gången. Vi önskar att vi kunde spola tillbaka tiden
Bara ett enda år. För att få bevittna denna unika nöjespark med våra egna ögon. Ön Senja må ha förlorat sin största turistattraktion genom tiderna. Men tack vare alla bilder och filmer från nöjesparken så kan de tidigare besökarna och även folk som aldrig hann bli besökare förundras av parken. För all framtid.